innan vi ens har packat. Där är den jäveln. Första tankningen. Men inte sista. Nej, fan heller. Är vi i Laholm? Ja. Vi är i Laholm. 11, 10, 9, 8, 7 bärs kvar. Nej, kan jag få den gula där Dennis? Den sura gula. Den gula, sura gula. Hallå! Hallå! Byxan full med fjant. Jag heter Dennis Nilsson och jag är i Hamburg. Sitter i ett äckligt sunkigt hak. Sunkigt? Ja, det här. Ja, ja. Vad säger du? Vad är det dummaste jag har hört? Det blev sunkigt när du kom. Vad gör vi nu? Nu är det så här. Nu har vi druckit jävligt mycket öl. Och nu ska vi gå och sätta upp våra kan du fixa en tändare instrument. En tändare till mig. Nej, det kan jag inte. Jag fixar en tändare till mig. Jag... I love Scumbag Millionaire. Yay. Dag två. Dag två, precis. Är du bakis? Inte längre. Men jag kommer nog bli det igen. Var är vi idag då? München. På ett dagis. Springer och runt massa unga. Hello, this is Stanley Kirov speaking from the other side of the road. Here is Comeback Millionaire sitting in a children's garden and drinking beer, man. Står här med Dennis Nilsson i Chemnitz, Östtyskland. Vad gör vi då? Vi har lastat in. Yes! vad tror du om utgången ikväll? It's gonna be fucking amazing! Hej Dennis! Hej Max! Mår du bra? Nej!